Hej, jag är Peder Liljeroth och jag är huvudarrangör för morgondagens gryning. 14-17 september utanför Kinna, 6 mil sydöst om Göteborg. Morgondagens gryning är egentligen en gammal livekampanj som var aktiv mellan 2002 och 2005. Men förra året så tänkte vi, det är väl inte så svårt att arrangera live. Det tar mycket tid, har vi märkt. Igen, har inte ändrat. Men vi gjorde väldigt bra resultat med MG6. Vi fick medelbetyg 9 av 10 av våra deltagare, vilket vi är väldigt stolta över. Men det fanns vissa saker som vi ville göra bättre, så därför lät vi oss övertalas. Så nu kör vi igen. Morgonens gryning 7. Ödets lott. Eller som jag ville kalla det, bye bye fritid. Morgonens gryning är en ganska annorlunda fancy life. Vi har bland annat inslag av steampunk. Stardust är en bra inspirationsfilm. Eller ja, en bra film som sagt. Jag dömer inte. Det som gör oss unika, det är att vi har tagit mycket inspiration av dataspel i vår design av livet. Och vi har utvecklat väldigt många sammanhängande speltekniska system. Bland annat kan man få hjälp av gudarna genom bön. Man kan besöka underjorden och utforska grottor. Och man kan påverka världspolitiken genom vårt strategiska brädspel. Det som fick nog mest, eller vad som populärast, det var nog vår vildmark förra året. Som var full med rövare. Och man som satte käppar i hjulet för de som var ute och letade efter skatter eller magiska ingredienser till sina magiska brygder. Vårt mål är att skapa ett live som vågar testa nya saker. Att ta det klassiska fantasy-livet, men göra det bättre. Det är därför vi har utvecklat alla de här speltekniska systemen, som är ganska många. Och vi har också använt modern teknik i många av våra artefakter. Och som alltid är vi ett live för nybörjare, såväl som erfarna. Och vi tycker det viktigaste är att man har roligt på våra live. Så kom gärna förbi, det är kul med live.